Driv bollen med riktningsändringar. Arbeta med armarna för att styra benen. Vid riktningsändringen är det viktigt att rörelsen sker i bålen vid kroppens tyngdpunkt. Då får man bra balans. Driv bollen med maximal löpning och vändning. Arbeta med armarna för att styra benen. Vid vändningen är det viktigt att armarna och bålen arbetar för att flytta tyngdpunkten. Ta ett längre steg och böj stödjebenet vid vändningen. Då blir frånskjutet bättre.